Alla är på plats igen. Och jag hoppas också att alla har tagit sitt exemplar av riktlinjerna som ligger där nere över minnesmuren som jag ska prata om här nu. Är det någon som saknar ett exemplar? Den är försökt att ta på väg ut, men får alla som vi har fått. För då som sagt, Stefan heter jag och ska presentera de här riktlinjerna som är antagna för Västra Götalandsregionen, men som även fungerar bra för organisationer med annan huvudman. Det är resultatet av 6 års arbete som jag själv och andra har gjort ihop med Västvarvet, Kultur i Väst, många andra jurister från regionen, Gärde Vesslav advokatbyrå, Sveriges kommuner och landsting. Och även faktiskt Mattias som sitter här nere. Så jag vet, när jag säger något som börjar närma sig felaktighetens gräns så brukar Mattias börja se lite illamående ut. Så ska jag hålla koll här nu, så har jag larmsignal. Ja, det kan vara lunch, det är sant. Jag tänkte jag skulle börja med att fråga, hur många är det som har varit på en upphovsrättskurs anordnad av en upphovsrättsorganisation någon gång? Inte en endaste en. Jo, här har vi en. Anledningen att jag frågar är att det som jag kommer att säga nu kanske skiljer sig en del från vad som sades då. Upphovsrättslagen är ju, som ni vet, högst tolkningsbar. Och organisationernas mål är att upphovspersoner ska tjäna så mycket pengar som möjligt. Ett mycket bra mål, säger jag, som har bisysslat som författare. Men inte nödvändigtvis vårt främsta mål inom ABM-sektorn, där vi väl mer ute efter den demokratiska rätten att ta del av kulturarvet. Men det behöver nog inte orda så mycket om för er som har tagit er till den här utbildningen. Så jag ska istället gå vidare till att säga att målet här är just detta. Att så mycket som möjligt ska kunna tillgängliggöras för så många som möjligt. Och att vi ska komma förbi den osäkerhet som hindrat oss att fullgöra det här uppdraget. Och i och med att ni alla har riktlinjerna nu så ska jag inte gå igenom här mening för mening. Utan istället visa på 2 fall för att börja med. Ett foto och en bok. Och visa hur man med hjälp av riktlinjerna kan ta reda på vad som upphovsrättsligt gäller för det här materialet. Poängen här är just att inte som vissa har trott att gå förbi upphovsrättslagen. Utan att tillämpa lagets regler och ändå kunna fullgöra ett uppdrag. Och vi kan väl göra så om vi tar frågor på slutet, för jag har försökt lämna lite tid mellan att jag har kommit igenom bibban här och fikat, så att vi ska kunna prata en del även om vi tar upp frågor och så. Men första kapitlet i de här riktlinjerna går ut på att ställa 4 frågor till materialet för att få reda på vad man får göra med det. Och första frågan är: är detta överhuvudtaget ett verk i lagens mening? Skyddas det överhuvudtaget av upphovsrättslagen? Och där har vi gått på den här bibban, eller volymen. Kommentaren till upphovsrättslagstiftningen. Där man säger det att så kallad verkshöjd bygger på individuell andligt skapande verksamhet. Vilket är så pass luddigt att man går vidare till att säga att alstret måste ha en viss individuell särprägel och vara i någon mån unikt. Och detta att det är fråga om skapande, kreativitet och så vidare är viktigt, för vi har ju hört här i förmiddag så att det här med verkshöjd är väldigt luddigt. Men vad verkshöjd inte är och vad vissa har försökt göra det till är ett rent investeringsskydd. Om man lagt ner mycket pengar, mycket möda på någonting, så har man också upphovsrätt på det. Och det har visat sig i ett antal rättsfall nu att så inte är fallet. Det var till exempel, ni har hänvisningar i skriften där, men det var till exempel ett företag som hade lagt ner oerhörda resurser på att göra en karta över ett visst område och ändå inte fick upphovsrätt på det när det blev tvist. För det fanns ju inget större utrymme för skapande här. Området såg ut som det gjorde. Möjligen om man hade gjort någon konstnärlig utsmyckning på den här kartan. Men själva kartan var alltså inte skyddad. Blev utslaget.
Men som ni då förstår så blir ju det här oerhört luddigt. Hur i all sin dag ska vi kunna säga vad som är ett uttryck för personligt skapande och vad som inte är det? Den här kommentaren säger att amatörfoton är exkluderade, men det ger oss ju inte sådär jättemycket på. Den bästa regeln, tankeregel här, som vi har kunnat komma på är att säga att hade det sett annorlunda ut om en annan kompetent skapare med samma utrustning och så vidare gjort det, så är det förmodligen verkshöjd. Ifall man hade släppt lös en annan fotograf på den här stranden med samma kamera, så ska det ganska mycket till för att det skulle bli exakt samma bild. Säg att den fotografen hade velat fokusera på mannen i båten, eller kanske gå närmare, fotografera över den närmaste figurens axel mot båten, eller vad vi nu ska hitta på. Däremot, på den här bilden med hembygdsdamer ute på övning på 50-talet, jag för mig att det är, så ser ni här, det är en väldigt bra bild, en väldigt rolig bild. Men det är en anonym skogsbakgrund. De har på sig sina hemvärnsoveraller. Det är inte så att man har bett dem att stå i någon speciell pås. De kan inte stå på så värst många andra sätt för att få plats i bilden. Man har inte bett dem vifta med lövruskor eller vad man nu kan hitta på för någonting. Det är fråga om att visa hur någonting ser ut. Vilket också kräver stor teknisk skicklighet, men inte ger verkshöjd. Det är troligen hade de flesta fotografer kommit fram till ungefär samma bild med de här förutsättningarna. Så det blir en suddig gräns som ni märker, men den finns där ändå. Och jag skulle till och med vilja gå så långt och säga att för de flesta av VM-institutioner är det snarast sådana här bilder som vi har att göra med. Det säger sig självt att är man ett konstmuseum till exempel, så kommer man kan förmodligen ha stora mängder foton med verkshöjd. Men på de flesta arkiv, museisamlingar, rent dokumenterande bilder, tror jag ändå att det ser ut mer åt det här hållet. Sen kan den här bilden ändå vara skyddad, som Johanna var inne på före lunch. Men det kommer vi till. Går vi vidare till andra exemplet här, boken. Så är det, om vi använder samma tankesätt, så blir det ganska solklart att det är verkshöjd. Ifall man hade bett två författare att skriva, säg, instruktioner för utrymning i händelse av brand, så hade det förmodligen blivit två ganska snarlika texter. Här är det istället fråga om äventyr på franska landsbygden på 1600-talet. Ett ämne som torde ge väldigt olika texter för olika författare. Så båda de här exemplen går vidare. Kanske inte helt förvånande, för det hade varit dumt hur han sa om exempel redan på första frågan. Vi kan gå vidare då till fråga två. De är alltså skyddade, men gäller det här skyddet fortfarande? Där är det, som ni vet, det är 70 år efter dödsår som gäller i de flesta fall. Det finns några specialregler, men nästan alltid är det verkshöjd så är det 70 år efter dödsår. I det här fallet är fotografen Arthur Nilsson, som avled 1988, alltså utan någon tvekan, verkshöjd är skyddstid, ett bra tag till. Men här då? Ludvig den XIV:s tid, 1600-talet, sa jag förut. Då borde det ju vara ganska bra marginal med att författaren ska ha varit död i 70 år. Men ni ser förstås alla problemet i det resonemanget. Det här är ju inte originaltexten, utan en översättning från 90-talet, så vitt jag vet. Och översättaren lever fortfarande. Översättningen i sig har verkshöjd och alltså skydd. Och alltså skydd ett bra tag till. Men observera det, hade vi suttit här med den franska originaltexten, så hade vi kunnat göra i princip vad som helst med den. Eftersom författaren rimligen måste ha varit död bra mycket mer än 70 år. Och så var det här med specialreglerna för foton som jag var inne på förut. Om vi går tillbaka till den bilden. Ingen verkshöjd, men det är ju detta med fotografisk bild.
Är det bilden tagen efter 1 januari 69 så spelar inte verkshöjd någon roll. Det är, eller ja, har det verkshöjd så är det andra regler som gäller. Men även om den inte har verkshöjd är det skydd i 50 år från kameraknäppet, även utan verkshöjd. I gengäld då, är det från före 1 januari 69 och ingen verkshöjd så är det fritt. Den här bilden är från 54, tror jag. Jag får viss bekräftelse från publiken här. Och således före 69 fri att använda, till exempel i det här föredraget. Och det är nog, jag tror det är specialreglerna för foton som blir mest relevanta för ABM-sektorn. Men det finns, återigen i skriften så finns det en fotnot med lite andra exempel. Materialtyper där inte verkshöjd är så att säga det enda man behöver ta hänsyn till. Men i alla fall, huvudexemplen här, fotot och boken, är alltså skyddade. Skyddet gäller fortfarande. Vem är det då som har de här rättigheterna? Vi går återigen tillbaka till Arthur Nilssons foto. Arthur Nilsson avled som sagt 1988. I vanliga fall så skulle hans efterlevande skärvt hans rättigheter som annan kvarlåtenskap. Men nu hade inte Arthur Nilsson några efterlevande. I vanliga fall så skulle då hans rättigheter ha hamnat hos Allmänna arvsfonden, som alltså sitter på stora mängder rättigheter vid det här laget. Men Arthur Nilsson testamenterade all sin så att säga konstnärliga kvarlåtenskap till Göteborgs stadsarkiv, som 1998 gick upp i regionarkivet för Västra Götalandsregionen och Göteborgs stad, som alltså idag sitter på rättigheterna till den här bilden. Och så kommer att göra tills Arthur Nilsson har varit död i 70 år. Eller tills det är ytterligare någon omorganisation, det vet vi inte. Men för närvarande alltså regionarkivet. Och ifall det på det sättet organisationer kan ha rättighetshavare, så blir det förstås vad gäller böcker fullständigt nödvändigt för ett förlag att ha rätt att i alla fall mångfaldiga det verk man vill ge ut och tillgängliggöra det för allmänheten, annars blir det inte någon större bokförsäljning. Så här är det alltså förlaget som äger åtminstone de rättigheterna, och som av en ren slump så är förlaget regionarkivet för Västra Götalandsregionen och Göteborgs stad. En misstänksam person kunde nu börja ana var det här föredraget är skrivet någonstans, men givetvis rena sammanträffande. Men lägg märke det, jag märker nu att jag pratar om de här rättigheterna som en homogen klubb. Och det är förstås inte riktigt så det fungerar. Säg till exempel om någon skulle vilja göra en ljudbok av den här, så skulle det förvåna mig ifall regionarkivet har de rättigheterna. För jag tror inte att det var någon som tänkte på det när den kom ut på 90-talet. Så förmodligen får man i så fall vända sig till Beata Losman och förhandla om den biten. Så olika rättigheter för olika saker. När vi är inne på detta med upphovsrättens övergång, så finns det också lite grann i riktlinjerna om dels det här med att om man tar in en samling från en privat organisation eller privatperson, att man ska tänka på att skriva gåvobrev i och med att inte upphovsrätten följer med äganderätten. Man kan mycket väl få ett antal bilder men inte få göra någonting med dem utan att fråga rättighetshavaren, om det nu är fotografen eller fotografens efterlevande. Så det är, och det är ju, här finns det olika åsikter, men jag säger i alla fall att det finns anledning att tänka sig för två gånger innan man tar in en samling utan att få upphovsrätt. För det kan ju bli det att man sitter där med någonting som kanske får stå på hyllan i 100 år innan man faktiskt får göra någonting med det. Så frågan är hur stor glädje institutionen då har av det här materialet. Men för all del, det kan finnas undantag. Den andra saken med upphovsrättens övergång som nämns här är detta med anställningsförhållanden. Nu för tiden med alla digitalkameror och kameror i mobiler och allt vad det är, så skulle man kanske helst vilja att det stod i alla anställningsavtal att ifall
man skulle råka skapa ett verk i tjänsten så tillhör detta arbetsgivaren. För det skulle bli så oerhört mycket lättare då 20-30 år senare när någon vill använda det här verket. Nu har vi inte sådana avtal. Vad vi har är en praxis som regionstyrelsen har tagit hänsyn till i riktlinjerna. Som säger det att har man skapat någonting inom ramen för sin anställning så får arbetsgivaren mångfaldiga och använda det för sin vanliga verksamhet så länge som den anställde någorlunda kunde förutse användningen, användningen inte är kränkande för honom eller henne och upphovspersonen dessutom anges när verket används. Också en specialregel är att datorprogram alltid tillhör arbetsgivaren ska lägga till. Så det är, så till exempel om man sitter på ett kommunarkiv och vill använda en karta från 60-talet över kommunen så behöver man inte nödvändigtvis leta upp kartritarens efterlevande utan man kan anta att kartritaren visste att det fanns ett kommunarkiv och att kommunen skulle vilja använda den här kartan längre fram i olika sammanhang. Däremot ett varnande finger för detta med konsulter där man knappast kan tillämpa detta. En konsult kan inte anses, tror jag, kunna förutse så värst mycket när man bara är inne och gör någonting fort. Så där gäller det att ha avtal där det verkligen står vad man får göra med den produkt konsulten tar fram. Men i alla fall, parentes, vi går vidare till fråga 4. Sista frågan. Nu vet vi alltså att de här verken är verk, det vill säga att de är skyddade. Vi vet att skyddstiden inte har löpt ut och vi vet till och med vem som har rättigheterna. Vad får då institutionen som man arbetar för göra med verket? Detta är fråga 4. Och skulle nu institutionen råka vara regionarkivet i det här fallet så ser det ljust ut. Man får göra mycket intervjuet ljudbok som sagt, men i de flesta fall är det bara att köra på. Man måste dock fortfarande ange vem som har skapat verket. Och det får inte vara kränkande användning. Och nu som sagt, som Mattias var inne på, den här kränkningen har det gått inflation i. Men det är fortfarande kanske lite känsligt att göra på det här sättet. Vi beskär bilden. För det var ju precis de här två männen som vi ville ha i vår broschyr, eller vad vi nu gör för någonting. Och i det här fallet är visserligen fotografen död, som sagt. Men man kan tänka sig, om han hade levat, att han skulle se det här som oerhört kränkande. Här var ju poängen med bilden, solglittret på vattnet i kontrast med skuggan och stenarna, de stora havsvindernas dramatik och så vidare. Det beror ganska mycket på vilket område man är på. På fotoområdet kan det alltså vara känsligt att beskära. Är det mer vissa områden, till exempel vissa typer av andra texter, kanske det till och tradition att man får göra ganska stora ändringar. Det beror också förstås på vilket avtal man har. Men även om man här är regionarkiv och sitter med rättigheterna så får man alltså inte nödvändigtvis ändra i verket. Det kan vara värt att komma ihåg. Men om man nu inte är regionarkivet, vad får vi då hitta på? Det finns vissa undantag i lagen som gör att man kan hitta på saker med verk även när man inte är rättighetshavare. Om vi till exempel skulle vilja ta papperskopior så kan vi stödja oss på upphovsrättslagen paragraf 16 i vissa fall. Detta är en oerhört snårigt skriven paragraf, men det är som så att statliga och kommunala arkivmyndigheter, vetenskapliga bibliotek och fackbibliotek som drivs av det allmänna samt folkbibliotek har rätt att kopiera för bevarande, komplettering och forskning och för utlämnande av vad som inte bör lånas ut i original. Och oroa er inte ifall ni inte har med att skriva ner detta, för det står även detta i skriften. Kort sagt, för vissa institutioner i alla fall så finns det lättnader där. Sen har vi detta med allmänna handlingar som alltid ska lämnas ut. Det finns, som ni vet nu för tiden, ett undantag i offentlighets- och sekretesslagen. Men det är så pass smalt att ifall man råkar på det någon gång så bör man nog springa ut och köpa en frisklott. För det är, då är det något på gång med sannolikheten. Så jag ska inte ens ta upp det, men även detta finns i skriften.
i en bilaga. Men i de allra flesta fall övertrumfar offentlighetsprincipen upphovsrättslagen. Det finns en stor kopiering för privat bruk, men sedan den senaste lagändringen, större lagändringen, så får detta bara ske i liten skala av tillgängliggjorda verk. Alltså inte hela nationalencyklopedin för privat bruk och inte heller opublicerade brevsamlingar till exempel. Bara sånt som allmänheten redan har fått se på får kopieras för privat bruk. Tyvärr, säger jag. Om vi vill digitalisera dem. Återigen allmänna handlingar som vi nog får anse följer med i den digitala världen. Och det privata bruket en gång. Och nu kanske någon undrar varför jag inte tar upp paragraf 16 där. För det finns faktiskt en bit där i som säger att man får digitalisera. Däremot får man enligt paragraf 16 inte sprida det man digitaliserat utan att ha en avtalslicens med en upphovsrättsorganisation. Och så vitt jag vet så är det ingen som har slutit någon sådan avtalslicens. Om någon känner till ett exempel så får ni gärna berätta det för mig sen efteråt. Men så vitt jag vet så är alltså den här digitaliseringen i paragraf 16 inte, oftast inte nödvändigt eller användbart. Till sist då, vi vill publicera. Och då måste vi ha tillstånd av rättighetshavaren om man inte själv är rättighetshavare, givetvis. Vill någon annan publicera, om någon kommer till oss och får material för publikation, så bör, tycker jag väl, den personen se till att inhämta tillstånd. Det är lätt hänt som tjänstvillig tjänsteman att man börjar så här, försöka spåra upp rättighetshavare och hjälpa den som ska publicera en bok och så vidare med att få tillstånd. Men där bör man akta sig lite grann. Av både tidsmässiga och juridiska skäl att den som vill publicera bör stå för klarerandet av rättigheter. Och så långt första kapitlet i riktlinjerna och de fyra frågorna. Men jag tror det är att vi ser alla här ett gigantiskt hål i det här sista resonemanget. Om vi inte har en aning om vem som är rättighetshavare. Om vi har ett foto, säg, som är fantastiskt, som vi vill använda. På baksidan står det Kalle Pettersson 1954. Och sen har vi inte mer. Vad ska vi göra då? Till att börja med, det är Kalle Pettersson som har tagit fotot överhuvudtaget. Men även om vi tror att så är fallet, hur ska vi hitta Kalle eller hans efterlevande? Hur ska vi få rättigheter att använda den här bilden? Det verkar ju tämligen kört. Och då blir ju frågan, ska det här materialet ligga kvar i magasinet trots att vi vill tillgängliggöra det, trots att alla politiska nivåer säger till oss att vi ska tillgängliggöra vad vi har i magasinet? Ja, här kan man också säga att tekniken har sprungit ifrån lagstiftningen. Och fram till att lagen kommer åtminstone hjälpligt i kamp så måste man nog våga ta små risker om man överhuvudtaget ska kunna fullfölja ABM-sektorns uppdrag. Vi har ett exempel på motsatsen som jag alltid tvekar att dra, för det känns som jag hänger ut folk. Men om jag börjar med att säga att jag är väldigt förtjust i Kungliga biblioteket. Och de jag träffat därifrån har varit fantastiska människor allihop. Deras projekt DigiDaily är också väldigt förtjust i att digitalisera dagstidningar, att lägga ut dem på internet. Fantastiskt, oerhört bra. Men bara alltså för att ta en kontrast mot detta som jag pratar om, så är jag inte riktigt överens med hur DigiDaily har resonerat kring upphovsrätten. För det de säger där är att de kan lägga ut dagstidningar fram till 1862. För det kan ju vara så att 1863 en 10-åring fick en barnteckning publicerad. Jag är lite osäker på ifall tidningar gjorde det 1863, men låt oss för skojs skull säga att de gjorde det. Och sedan så blev den här 10-åringen levde tills han eller hon blev 90. Och sedan är det då 70 år efter döden. Så den här barnteckningen blir fri först i år.
Detta resonemang bygger alltså på dels att det är verkshöjd på barnteckningen, vilket i sig är ganska komplicerat, detta med verkshöjd på barns arbete. Dels att de efterlevande upptäcker att det här är ju farfars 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 fars barnteckning som har hamnat på nätet. Det är nog ganska få som ens har koll på sina föräldrars barnteckningar, tror jag. Dessutom att de här efterlevande kan bevisa detta när det är publicerat i en tid där det var så självklart att tidningen ägde det de publicerade, att det var sällan man ens satt ut namnen på artikelförfattarna. Så det är ett försök att vara så otroligt, otroligt säker på att inte göra fel, att man, enligt mig och Västra Götalandsregionen, gör fel i och med att man inte lägger ut saker som allmänheten bör få se, som är en del av det gemensamma kulturarvet. Istället säger riktlinjerna så här, att är det före år 1900 så vågar man lägga ut det. Finns det då en liten risk? Kan vi stöta på den här 10-åringen från 1863? Kanske. Men risken är så pass liten att den är värd att ta. Sen kan det förstås också vara så att det inte är före 1900, att det är Kalle Pettersson 1954 som vi vill tillgängliggöra. Där kan man ju vara ganska säker på att det här fortfarande är skyddat. Man kan faktiskt vara helt säker på det ifall det nu är verkshöjd. För Kalle har inte haft tid att vara död i 70 år. Även där finns en metod som jag tror att ni alla har hört talas om förut. Det är Riksantikvarieämbetet via Johanna här nere har fört fram den i Sverige, EU-kommissionen likaså. Nämligen detta att vi undersöker Kalle Pettersson så gott vi någonsin kan. Och där finns det tips på källor i riktlinjerna. Men vi försöker på alla sätt få reda på vem han kan ha varit, var hans efterlevande kan ha funnits. Via databaser, eventuella biografiska uppslagsverk, upphovsrättsorganisationer kanske, höra med Fotografernas förbund om de företräder Kalle Pettersson. Vi gör allt vi kan. Hittar vi Kalles efterlevande så är problemet ur världen. Vi tar helt enkelt och börjar förhandla om de rättigheter vi vill ha. Hittar vi dem inte så dokumenterar vi ändå våra efterforskningar på ett så officiellt och säkert sätt som möjligt. På regionarkivet har vi diarieförda tjänstanteckningar, men det finns säkert andra metoder man kan använda också ifall annat passar bättre för de administrativa rutinerna. Men vi dokumenterar vad vi har gjort. Sen publicerar vi i alla fall med en portalskrivning där det står att vi har försökt hitta rättighetshavaren. Vi har inte lyckats. Hör gärna av dig ifall du har mer information. Och så ser vi till att det är väldigt lätt, ifall man har mer information, att komma i kontakt med oss. Genom ett telefonnummer, mejladress som bevakas dagligen, vad det nu kan vara för någonting. Och också att det finns någon på institutionen som har behörighet att snabbt gå in och ta ner till exempel en bild från internet, om det nu skulle uppstå någon konflikt kring detta. Och återigen, så kan man inte riktigt ge några garantier i det här. Den här ytterligare risken återstår, men det ska mycket till om man har gjort så här för att man ska åka dit på skadestånd. Däremot så kan det hända att man får betala användaravgift i efterhand, det man fått betala om man nu hittat rättighetshavaren. Men det är ju, om man faktiskt använt bilden, så är det fullständigt schysst. Och man kan ju då innan man använder detta se i förväg vad en rimlig användaravgift är, så att man inte blir alltför förvånad om det nu skulle hända. Ett exempel på detta är den här boken som vi gav ut för jul, Göteborg genom ritningar 2, som handlar om byggande Göteborgs arkitektur under 1900-talet. Och i och med att den går ända fram till Göteborgsoperan, författaren har vi med oss här nämligen, i och med att den går ända fram till bygget av Göteborgsoperan,
så är det ju, jag får säga, det är knappt någon som har haft tid att vara död i 70 år. De allra första har det. Men det var många då där vi fick, där vi inte kunde hävda att Göteborgs stad har upphovsrätten, så fick vi då sätta oss med webbläsare och telefon och försöka hitta rättighetshavare. Och ibland lyckades det, och det var aldrig något problem att få publicera deras ritningar, teckningar och så vidare. De ville ha ett exemplar av boken, och det fick de förstås gärna. I andra fall så gick det inte att hitta någon. Och då har vi, när man skickar upp den här, för då har vi skrivit det i början, just en sån här portalskrivning. Att den som vet mer än oss om rättighetshavare gärna får höra av sig, så får vi prata om ersättning då. Och hittills så är det ingen som har hört av sig, men de är väldigt välkomna att göra det. Jag ska säga det också, att hur ska jag säga, jag tror att man som, särskilt som myndighet, så har man en tendens ibland att får man ett skarpt formulerat brev där det står att ni har använt den här bilden utan lov, då måste ni betala 2000 kronor, så betalar man snällt det. Men det är ingenting som hindrar, särskilt om man då har använt den här metoden och har bra på fötterna, att man säger, vi har mycket riktigt använt den här bilden, vi gjorde allt vi kunde för att hitta rättighetshavare men misslyckades, ni kan få 200 kronor. Och sen får man väl då förhandla utifrån det. Men just att det inte är så att man automatiskt förlorar för att man tillhör den offentliga sfären, så att säga. Det kan vara värt att komma ihåg även det. Nu har jag ungefär 5 minuter kvar innan jag tänkte att vi skulle prata, vi skulle ha frågor. Och det finns ett kapitel kvar, nämligen kapitlet om fria licenser, Creative Commons framförallt. Och jag tänkte börja med att höra här, hur många är det som vet hur det här med Creative Commons fungerar? Ja, ungefär hälften får jag det till. Mycket bra. Man kanske då funderar lite grann på varför riktlinjer och regionstyrelse och allt vad det är för någonting håller på att prata om fria licenser. Och för att återigen säga saker som ni redan vet, så är resonemanget här att vi har skapat, förvärvat eller hur som helst bevarat det vi har med skattemedel. De flesta institutioner är det så, inte alla jag är medveten om, men för de flesta institutioner, tror jag. Det tillhör det här med allmänheten, och i och med internet har vi nu för tiden tekniken att ställa det här materialet till allmänhetens förfogande som aldrig förr, stora delar av allmänheten på en gång. Och då är det också vår plikt att göra det i så stor utsträckning som vi nu kan. Det är inte precis allt som är digitaliserat ännu. Men i så stor utsträckning som vi kan. Vi har tekniken, och med de fria licenserna så har vi även det juridiska ramverket för detta. Ett exempel på licensierat material är just riktlinjerna som vi har i handen. Man kan se på insidan av pärmen längst ner att den här skriften visserligen skyddas i lagen om upphovsrätt, men tillhandahålls genom licensen Creative Commons erkännande dela lika. Det vill säga, den som vill kan ta den här skriften, trycka om den, göra ändringar i den ifall man så vill. Men man måste då berätta varifrån man har fått originalet och säga det på ett sätt så att det inte verkar som att ABM Västra Götaland nödvändigtvis stödjer de ändringar man har gjort. Det kanske ABM Västra Götaland gör, och det vet vi inte i förväg. Och dessutom då, i och med det här dela lika, att den som gör det också måste släppa sin egen produkt enligt samma villkor. Den som vill komma i nästa steg och släppa den andra produkten, så att säga, på samma sätt, måste göra det. Och som sagt, det finns många olika fria licenser, men det är väl ingen som blir så förvånad när jag säger just detta, att riktlinjerna går på Creative Commons. Och det är två situationer som man som institution kan använda de här rättigheterna.
Det första är när man själv är rättighetshavare, själv äger materialet man vill lägga ut på nätet. Eller vad det nu kan vara, trycka möjligen. Och nu, jag ska inte här göra någon stor genomgång av Creative Commons, men för att göra en brutal förenkling av det hela, så är det ju alltså så att upphovsrätten säger i vanliga fall att allt är förbjudet, såvida man inte har fått tillstånd av rättighetshavaren. Det här systemet säger istället att allt är tillåtet, men det läggs vissa begränsningar på den friheten. Och de här fyra begränsningarna kan då kombineras till olika licenser på det sättet. Undrar inte om jag fick med mig min laserpekar. Ska vi behöva gå fram till duken? Detta är ju skandal. Nej, här är det. Erkännande är alltid med, till exempel. Man måste berätta varifrån man har fått material. Sen har vi sånt att, och det här var ju det som ni vet Johanna har pratat om, det redan icke-kommersiell, inte någon kommersiell användning av verket, inte göra några ändringar av verket, och detta då dela lika. Den som gör ett nytt verk måste släppa det på samma villkor som det verk man använt som grund. Och här säger riktlinjerna att det är bäst att göra så här. Erkännande, dela lika. Precis det som jag sa för skriften. Vem som helst får göra vad som helst, men måste säga var materialet kommer ifrån. Måste ge den som vill återanvända. Den som vill återanvända måste göra det på samma villkor. Släppa sin produkt på samma villkor. Givetvis finns det mer att säga om än så här, men där får jag hänvisa till Creative Commons svenska hemsida, creativecommons.se, det är samma. Där ni kan få reda på allt ni vill veta. Men som sagt, så är det två tillfällen där man som institution kan använda detta. Dels det här när man själv är rättighetshavare, dels när det inte finns något upphovsrättsligt skydd, till exempel för att de 70 åren har passerat. Och där tillhandahåller Creative Commons detta public domainmark, som man då kan använda för att på ett internationellt gångbart sätt berätta att vi anser inte att det här är skyddat av upphovsrätt. Nu vet vi ju det, att vissa är tveksamma till detta med att kanske lägga ut på nätet, till exempel bilder som man tidigare har sålt och fått in pengar på. Men jag och vi tycker inte att det är någon större hinder. Dels för att det inte finns något hinder för att sälja bilder i alla fall. Till exempel om nu något bokförlag skulle vilja publicera en bild i en stor upplagd fotobok, inte vill släppa den här fotoboken under dela lika-licens, så finns det inget som hindrar att man kan sälja bilder på vanligt sätt, att de får den utanför licensen. Dels också detta som Johanna också var inne på, att i alla fall i de exempel jag känner till så får man inte in så pass mycket pengar på bildförsäljningen att det ens täcker personalkostnaden för att sälja bilder. Och det kan finnas exempel på detta som jag inte är medveten om. Men jag skulle säga att i de allra flesta fall så vill man mer på att kunna visa för allmänhet och politiker att man på detta sätt tillgängliggör kulturarvet än vad man får in i kronor och ören på att sälja bilden. För om det är bra att lämna ut en bild till en brukare, hur bra är det då inte att ställa det till allas förfogande, inklusive de som inte vet att de är intresserade av alstret av institutionen förrän de får upp det på Google. Och det är alltså det, återigen, som är målet här, att vi nu ska kunna ta reda på vad som gäller för ett visst alster. Vi ska kunna veta vad vi ska göra när vi inte får fram tillräcklig information. Och till sist tillgängliggöra så mycket som möjligt under fri licens. Och därmed har jag kommit igenom bibban till slut, och vi har 8 minuter kvar innan fikarasten utbryter. Så jag frågar helt enkelt, finns det några frågor? Och i och med att jag upptäckte viss mikrofonrädsla förut, ska jag försöka göra så istället att jag
upprepar frågorna som vi får så att alla hör. Här har vi. Jag har bara en fråga. Det är Rögnande museum. I våra samlingar så har vi fotografier som har inkommit från företag. Och det är vår fotograf som är anlitad av företaget. Det är inte så att företaget har rätt till bilderna. Och att den rätten sen rör till museet. Eller hur kan vi ta det? Det beror tyvärr på vad de hade för avtal med fotografen. Så man måste ha avtalet för att... Om man ska veta, annars hamnar man i detta med föräldralöst verk. För just att om fotografen bara var intaget för att göra just detta så blir du då beroende på avtal. Var däremot fotografen anställd så kan man, tycker jag, hävda detta med arbetstagares, att ha övergått till arbetsgivaren för det gjordes inom ramen för tjänsten och så vidare. Men det beror som sagt på vad det är för vad det var för omständigheter då, helt enkelt. Jag vet inte om Mattias vill lägga till något. Någon? Någonting? Ja. Hur följs äganderätt och upphovsrätt åt? Äganderätt och upphovsrätt följs tyvärr inte åt alls, är det korta svaret. Just att det behöver, även om man har fått äganderätt, så ska det till ett avtal att man även får upphovsrätt. Där har det ju för sig de jurister som vi har haft inne för att titta på detta tycker också att man kan argumentera att ifall någon har lämnat in en samling till ett museum eller ett arkiv så är det rimligen för att det ska tillgängliggöras. Men det är klart, så fort de hade sagt det så var det andra som kom på exempel på motsatsen. Så det finns en öppning där, tycker jag, för att argumentera att man lämnar inte in till ett museum för att inte någon ska få se det. Men strikt taget så ska det bara avtal med. Och förstås då att det gäller att se till att man sluter avtalet med någon som faktiskt har rätt att göra det. Men det är ju en annan fråga egentligen. Har vi något mer? Ja! Till exempel med boken här, alltså det är ju tydligt när det gäller författarens upphovsrätt och översättarens. Och sen så är det förlagets dåre. Det saknas väl en lagrum egentligen för förlagets rättigheter, är det inte så? Eller finns det någon tydlighet om det är villkoren där också? Jag skulle säga att det saknas många lagrum, tyvärr. Men jag skulle väl säga att så länge som den som har formgivit och så vidare var anställd på förlaget så blir det detta med att det är gjort inom ramen för en tjänst och att det övergår till förlaget, så att säga. Men sen kan man ju då fråga sig, om förlaget går i konkurs så går du då rimligen tillbaka till formgivaren som man aldrig lär hitta ifall det var 50 år som det gjordes. Så man hamnar snabbt i väldigt krångliga situationer, men i alla fall i teorin så går det att spåra att rättigheterna åker fram och tillbaka. Tyvärr hinner inte alltid. Ja. Jag vill bara lägga på lite rimligare. Nej, det beror på det. Problemet är att om dödsboet inte är färdig i det här och inte säljer han vidare och inte gör det mer bättre fall, då har jag den här rätten. Det går inte bra. Nej, jag kan inte skärpa. Vi pratade om det var en företag som har beställt in formgivningen av en bok. Då är det då företaget som äger det och formgivningen har gjort det. Om jag antar det ska gå. Om företaget går i konkurs så sa du så här, rimligen borde det, och du sa nej, för det är dödsbon som äger det. Och då kan du börja problemet att det här är ju ingen värde i sig, så att om dödsbon att göra av med kontorsmöbler och allt som de kan, och så kommer man bara glömma av formgivningen. Då är frågan, vem är vem förvaltar de rättigheterna? Då har vi assistenter och ingen förvaltar dem, visserligen. Vi kan, men det här är extremt mäktigt. Skulle man teoretiskt kunna argumentera för att den ursprungliga formgivningen har någon moralisk rättighet kvar i det här verket? Det tror jag inte, men teoretiskt skulle det vara. Men ingen går inte på att gå tillbaka till den ursprungliga. Det har ju reglerat i alla fall. Ja, kraftigt. Ja,
verkshöjd, det brukar räknas verkshöjd i utformningen av texter. Alltså inte, beror på igen. Ja, det är verkshöjd i termer av, jag vill läsa, ja. Här har vi en fråga till sig. Det är för att jag inser att jag glömde upprepa frågor, men nu ska jag börja. Alltså, var går gränsen mellan amatörfotograf och proffsfotograf? Och där är det väl egentligen så att det inte går någon gräns, förutom som sagt att Henry Olsson nämnde det i sin kommentar till upphovsrättslagen. Utan det är ju det blir snarare den här avvägningen om verkshöjd. Att det kan vara en bilden där uppe med damerna på hembygdsövning, om det är en fotograf som har varit yrkesverksam i 20 år och om det är någon som har tagit bilden där med folket i båten som för första gången plockar upp en kamera, så spelar det liksom inte så stor roll, utan det är ju sån här verkshöjdsbedömningen. Frågan är ju då varför han just med antar att vad han kanske försöker säga i kommentaren är att om det är liksom lite skakiga bilder från ett kafferep eller sånt där. Men det är väldigt dimmigt. Och på sätt och vis så gör han det ännu mer krångligt än att ta upp det. Men det kan ändå vara bra att veta att det står i att amatörbilder och inte ska ha verkshöjd. Egentligen ingenting att hjälpa oss här, men en av anledningarna varför det kanske nämns i kommentarerna är just för att när det här skrevs, när det diskuteras, så var det klart egentligen mellan amatörer. Amatörer var de som inte hade utrustning, medan som proffs hade utrustning. Idag är den distinktionen borta. Så, men det har egentligen ingen betydelse i upphovsrättsliga tolkningen av bilden, om det var proffs eller amatör. Utan det är vad, om det är en bild eller en verk. Vi ska fråga till där, som jag tror var en till här först. Det finns nog ingen standard, men man bör alltid begära rimligt bevis, det har vi det där ordet igen. Men det kan ju inte vara så att någon kommer och säger att jajamän, det var farfar som tog den bilden. Det skulle man kunna göra till en affärsidé att gå runt på museer och säga så. Så jag vet, negat kanske, eller någon slags titta här, publicerade farfar den här bilden 1937 i den här tidningen, eller någonting, har ni några idéer? Avtal vore bra. Av för att det inte finns någon bevisning att komma fram till, men annars så är det kul frågan. Jag kan inte kräva att det finns en skriftlig avtal till exempel. Och nu snackar vi in på kafferasten, men vi har en sista fråga tror jag här. Det hänger ihop med den förra där. Ja, det var besvarat redan. Bra. Då säger vi så att det är fika, men ni får jättegärna komma fram till oss här och fråga mer ifall ni vill det. Och så finns det många exemplar kvar av skriften också ifall ni vill ha fler. Samlas vi igen 5 minuter.